Hej hej och välkomna till Kapten Sjömos knappar. Välkomna, jag tänkte putta ner i vattnet. Ja, det, just det, det går ju knuffa, se vad dum jag. Vill du putta mig? Ja. Jag bara står här och så bla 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 bla. Så, okej, ska jag hitta knappar. Bla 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 bla. Vad säger vi så när man inte vet vad man ska prata om? Ja, det tror jag. Nästa bana är Diamond Harbor. Coolt. Diamant. Hamnen. Ja, precis. Precis. Jag kikar under bron direkt. Ja. Om det finns något där. För på förra kartan så sa han att den absolut inte är under vatten. Ja. Det var det ju inte. Men här kan den ju vara det. Absolut, om det inte finns en till. Jag går på den här lilla. Grej. Oh, do you have buttons for sale? Nej. Jaha, det var jag som But sa I det. Have seen a strange captain with 3 buttons in his hand. Jaså? 3 stycken i handen. Alla på samma ställe då? Ja, en på varsitt finger. Ja, för han har ju bara 3 fingrar på 2 händer. De blev av med dem i Vietnamkriget. Ja, precis. Sjömåsen var där. Ja. Ja, det är när det hände. Hopp, så strange captain with 3 buttons on his hands. Vad betyder det då? Ja. Det är någonting här. Haha, jag hittade en. Okej, då var det inte i handen på honom alltså. Nej, det var den inte. Det var in emellan där ett litet hål. Ja, just det. Lurig vakt där. Kan man parkoura någonstans? Ja, kanske man kan. Oh. Ja, det är väl klart. Är det något på taket? Nej, det kommer inte upp. Försöker... Här på vinsen kan man poppa. Det jag ser ett hål där, rakt fram. Här är hål! Det var en där, va? Ja, det var en där. Ja. Var den du såg? Ja. It was. Men sen vet jag faktiskt inte. Ingen under den? Nej. Nej, nu vet jag faktiskt inte vart vi... Jag ser ingen ställe som att... Aha. Jo, det gjorde jag nog visst det. Är du? Ja, jag hittar den. Men vad fan, då har vi klart av den här? Det gick att hoppa in på ett ställe där. Den här var ju mycket svårare än den förra. Lättare menar jag. Ja, ja, jag tänkte det här var väl inte så svårt. Home! Aha! Fan också, jag trodde vi skulle ha minst 2 avsnitt kvar, men det kanske bara får bli 1 avsnitt. Ja, det var inte så lång den här banan, eller kartan som vi trodde. Oh. Vi är ju vana med 400 knappar. Nej, en sån här jäkel. Är det? Åh, det är labyrint! Jag hatar såna här rum. För det blir ju så tredimensionellt. Den kan ju vara fasen precis var som helst. Ja, jag är under båten. Sist vi hade en sån här karta, eller ett sånt här djungelträdställe, så slutade det med att det inte var någon djungelträd kvar ju. Nej, vi fick inte elda, men vi fick använda kommando för att ta bort alla. Ja, och så fanns det i alla fall ingen knapp sen på slutet. Nej, precis. Så det var lite udda. Man kommer inte upp hela vägen i alla fall, för det är ett tak här. Ich habe eine Button! Alltså eine! Eine kleine Button! Hopp! Oj, vad jag skadade benen. I vänstra hörnet längst in fanns det. Aha! Är det någonting så här? Så då är det bara att klättra upp. Det är bara... Ja, han gillar sina djunglar helt enkelt. Den här. Ja, jag tror fasen det. Jag tror att det är väldigt lätt att göra ett sånt här rum. Vad nu heter Schwapschwi eller något? Schwapschwi. Just det, korven, det var det jag tänkte på. Ja. Kabanos hette han. Kabanos. Åh, oh, Kabanos. Åh, oh, Kabanos. Vad döljer du för mig? Jo, din Kabanos döljer du för mig. Jaha. Kabanos, Kabanos. Men vad? Ja. Ja, det är ju inte lätt inte. Nej, nu har jag som man ser igenom löven, men... Ja, det har jag också på, men det hjälper ju inte ett skit. Nej, jag tror vi får ta och bränna upp lite snart alltså. Undrar vad man kan göra där på den här. Jag tycker det är roligt att elda löv. Ja, men, ska vi testa? Ja, gör det. Kim, du får 6. Jag hatar sådana här. Jag verkligen ogillar de här. Jag blir bara snurrig. Nej, jag fick inte! Den fick du inte elda! Nej, den försvann direkt in, Ben. Åh. Han vet hur man stoppar griefers. Ja. Det stod försök att inte fuska. Det stod inte du får inte fuska. Det stod det faktiskt inte. Oj. Inte heller något va? Nej just det, jag fick ingen. Weird. Det var inte det att det inte gick att använda. Man fick inte ens någon. Nej.
Hopp! Men det... Är det någonting bland buskagen här då? Förutom håret jag var nere i. Nej. Oh, nej, jag gick där jag också. Jag såg inget. Men vi har bara en alltså? Ja, precis. Jag kollar i vattnet en gång. Ja, gör det. Det ser dåligt alltså, ut. Jag är sugen på att göra det filkommandot igen alltså. Det var ju så fint sist. Ja, det var ju det. Vi tar en liten paus. Okej. Okay. Tillbaka! Ja! Fint det blev va? Ja, det vart vackert. Vackert. Ni som undrar vad som har hänt, ska jag visa? Ja, visa. Här var den rackade för övrigt. Så skrev jag, utan punkten. Och det är koordinaterna där, det får ni ändra själv. Vilka koordinater nu ni vill ha. Ja, precis. Då byter man ut löv till luft. Ja, och då hittar vi kista här. Ja, på lilla trädet där. Den har du tagit där, just det. Ja, jag tog den. Och sen var det en i vattnet. Sen hittade du en i vattnet här. Jag kikade och såg inte, men nu tittar jag igen och då såg jag att det var någonting här. Mm. Så att, ja. Busig busunge. Busig busunge var det. Jävla busig busunge det. Ja. Så tar vi home. Woho! Kolla här, vet du. Två. Men alltså det blir ju... Ja, det, bara, det blir ju en bana till. En bana till, och sen ska vi hitta en knapp här sen. Ja, så det blir väl inga... Fler avsnitt efter det här antar jag. Nej, jag tror inte det. Nej, men nu ramlar jag i vattnet igen. Synd, för det ser kul med såna här banor. Men det finns ju fler såna här i och för sig. Ja, det gör det ju. Det finns ju massor. Men nu är vi i någon jävla prison här. Kan vi snacka med någon av de här? Jag hittar ju det står ju en cellkund här. En fängelsekund. Ja, en fängelsekund. Mm. Aha, jag hittade en. Ja, det är bra du. Det kan man lita på det. Eller ja, det kan man göra. Ja, häll inte i hans bak, jag drar igen. Ja. Men vad händer då? Har du dragit i den? Ja. Ja, då vet jag inte. Hittar jag något väldigt, väldigt misstänksamt här. Om du kommer hit, du kanske ser någonting bättre. Men jag ser inte här inne. I trappen här. Jag ser ett hål här inne. Ah. Men jag vet inte vad som händer. Ja, det finns hål där under också. Där är den sista. I got it. Ah, där var det ja. Just det. Så vi har zwei. Zwei ja, just det. Vad jobbigt. Nu var jag öppet här, ja. Där, så. Nu har vi tre. Jaha, du öppnade den med spaken. Ja, det måste jag ha gjort. Okej. Okay. Ja, jaha. Var det klart då? Ja. Då har vi bara den i home kvar. Den som är hemma. Ja. Men vart den kan vara? Det är dit de här trycker på alla, så får vi se. Jag känner att den här snöhögen är lite mystisk. Ja, titta där då. Jag trycker på knapparna. Ja. Trycka. Så. Nu har du tryckt på allihopa. Ja. Mm. Ja, snöhögar är alltid mystiska. Ja, för de kan man göra så mycket med. Här kommer och, inte upp någonstans. När du parkourar där då? Ja. Så såg du inget kanske? Nej, jag tänkte nog inte på det. Nej. Men... Jag ska kika ner då. Det kan ju ha hänt någonting här nu, det vet vi ju inte. Det kan jag gjort. Bäst att kolla i alla kistorna igen. Jag får inte slå på notblocket. Nej, jag vet, det lät ingenting. Nej. Det här kommer man ju ingenstans. Jag är redan kika här liksom. Ja. När vi letar stegarna. Precis. Så det, ja, jag vet inte. Vart... Jag kollar vattnet längs väggen. Ja. Under här kanske? För det vet jag inte om vi tittade så mycket. Det här är en kista under båten. Är det? Nu sitter jag fast i något. Där ligger den. Vad är det här för grej då? Den är fin. Ja, den funkar inte. Nej, den är bara fin. Hittar du knappen? Ja, gjorde det faktiskt. Jaha! Så. Då sätter vi dit den här då och trycker på den. Så! Now meet Captain Seagull at the place you've met before. Och vart var det då? Var det i grott? Här ute. Ja, här var det ju. Vad dum jag. Hallå där! Wow, I didn't know you were that good at finding buttons. Give me my emeralds. Aha! Sure, hedra jag. Fick du dem? Ja, 36 stycken. Nice. And now you are allowed to punch me in the face for what I've done.
mellan i ansiktet. Don't forget to try the other maps. Han är riktigt bra på de här. Vi har ju kört dem. Finding som Adventure? Ja, det var den 300 buttons. Jaha, den heter... Okej, jaha, jag var dum, ja. Jag vet inte vad du sa. Så jag kan starkt rekommendera den här kebab sås. Så han gör bra kartor. Ja, det gör han. Ja, just det. Vi har ju ett... Kan man få... Nej, jag får inte. Då får vi ta det får nog bli, om vi går tillbaka till djungeln, för där har du ju redan kommandet skrivet. Det kan vi göra. Nej! Ja, vi får flyga upp. Platta var borta. Ja, vi får åka hit till djungeln här borta. Där var det, ja. Ja. Då tar vi Phil här då. Ja. Då tar vi... Nu kommer det. Nu vet jag. Nu är det dags här. Så! Åh! Men hur... Just det, man kan placera en sån, ja. Ja. Det där är ganska mycket. 17 000 TNT. Ja. Ja, ah, det här är vackert att skåda. Det här vill jag ha som tavla hemma. Ja, precis. En gif på det här där det bara sprängs och sprängs och sprängs om och om igen. Ah, jag hör nästan vad du säger. Ja! Det är... Ja, oh, just det, ja! Åh, oh, jävlar! Oh, vad sjukt! Det här måste vara... Ja, men vad, jag åker tillbaka hela tiden! Vad fan? Du får flyga bort lite, tror jag. Jag kan inte, jag åker tillbaka, jag rubberbandar. Nu, ja. Nej! Nej, du får tillbaka igen. Men om vi har kommit åt en commandblock ju. För det känns som att, att explosionen loopar. Ja. Det var runt runt runt. Nu skrev jag TP 10 000 110 000. Kan du TP mig till dig? Ja, jag kan försöka. Vänta, vart är det här då? Hur kommer vi hit igen? Minus 400 plus 29. Ja. Fast vänta, om vi teleporterar härifrån, då slutar du sprängas. Så, nu kom du hit, va? Så. Ja, nu, fast nu slutar du sprängas där borta. Ja, jag hoppas det i alla fall. Ja, jag vill ju se när det var färdigt. Ja. Vi kan få dit igen då. Ja, jag kan... Vad sa vi? Minus 400 plus 29. Ja, 461 var det för det i ena hörnet då. Så vi tar TP... Vad sa vi? 400... 2900. Jajamän, här sprängs det fortfarande, ja. Ja, det gör det, ja. Titta, nu ser man ju att det har hänt lite här också. Var det minus? Vänta, nu... Ja, precis, minus 400. Nu tar du slut. Ja, kommer. Vad är det? F3A. Precis. Ja, ja. Ja, men det här vart ju rätt gött faktiskt, måste jag säga. Jag är alltså, jättenöjd. Skapliga. Det måste vara en av de största spännande vi har gjort i alla fall. Ja, den där var alltså så stor, alltså det, när det blir så här kompakt så blir det, ja. Alltså det verkar inte kunna hantera det ordentligt då. Det är skillnad om man sprider ut det för hand, som vi precis brukar göra. Som man brukar säga. 17 748 Blocksfield. Vart är du någonstans? Är du här i krokarna? Ja, jag är framför dig nu. Jag ser inte dig. Jag slår på dig. Det gör du. Men om vi gör så här då. Jag kan relogga annars. Så tänkte jag. Åh, vart är jag? Här finns det grejer. Jag är i command-blocksen här nu. Softies. Här kan man göra skada. Nej. Vad fan då? Man gör så här då. Disconnect. Du båta. Så kommer jag in igen. Pikaboo! Där var du! Hej, hej! Aha, oj. Till. Vad gjorde jag? Det blev mörkt. Vi hamnade i början. It's been more than 2 years. Men det var väl inte mörkt då? Vart är jag någonstans? Det är svinmörkt här. Vi har blindness. Vi är här utanför, för det är ju gräs här utanför. Vi dricker mjölk då. Ja, just det. Om jag får i det här lilla spåret här, så nu hör jag att du dricker här. Ja, nu ser jag. Du är osynlig. Men vart kommer... Nu hade du sönder en repeat. Ja, jag försöker följa den här, men jag ser ju bara 2 meter framför mig. Ja, men den är död. Där var den. Här är spån. Försvinner. Funkar det med mjölk? Ja. Okej, så det vart inte så att man fick det igen. Så.
Den där ska... Men vi var aldrig i det där rummet i början. Nej. Det var vi inte. Jag vet inte hur... Här var vi i svarta rummet här. Ja, precis. Och jag satte redstone block där. Till den. Och den går till... Den går till startknappen. Ja. Men vi... Jaha. Nice. Det funkar inte då. Ja. Nej, så kan det vara. Då var det allt för idag. Ja, det var kul att ni kom hit och tittade. Ja, mycket trevligt att ni kom hit. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Tumme upp för hitta knappen!